Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag som vanligt. Idag har jag tänkt att vi ska göra en Get Ready With Me, men det kommer egentligen bli min förlossningsberättelse. Och jag har valt att göra en Get Ready With Me för att jag känner att jag måste liksom göra någonting. Jag kan inte bara sitta och prata rätt upp och ner, jag tror att ni hade tyckt att det var väldigt tråkigt. Så jag hade tänkt att jag skulle testa massa nya produkter samtidigt, men jag kommer inte prata om de här produkterna. Jag kommer bara kanske göra en liten snabb recension i slutet och sen så länkar jag allting här nedanför. Och det är lite nytt och det är lite gammalt, så att är det någonting ni ser som ni gillar så kika informationsrutan. Vi kommer länka allting in i ordningen som jag visar dem. Är du ny på min kanal, välkommen. Jag heter Josefin, jag utbildar makeupartist och jag utbildar andra till att bli där på min makeuputbildning.se. Lägg en liten länk i inforutan. På min kanal så hittar du för tillfället väldigt mycket olika grejer, mest skönhetsrelaterat material, men även lite andra mer personliga videos, typ vloggar och sådär. Hoppas verkligen att du stannar kvar, prenumerera och slå igång notifikationerna så du ser när jag laddar upp. Idag har jag tänkt att vi ska gå igenom min förlossning. Och för vissa så kanske det här är jättekänsligt eftersom ni kanske själva är gravida och oroliga. Och för andra så är det här superointressant och då tycker jag att du ska gå vidare till någon annan video. Och för vissa så är det här superintressant, även fast man kanske inte själv är i samma situation. Men det pratas inte så mycket om extremt prematura barn, alltså barn som är födda före vecka 28. Jag tänker att jag ska dela med mig av det. Det kanske var meningen när vi hamnade i den situationen att jag skulle kunna berätta för någon annan, jag har ingen aning. Men den här videon är sjukt svår för mig att spela in. Det är jobbigt för mig att tänka på. Så är det så att ni har otrevligheter att säga, så kan ni hålla det för er själva, därför att det här är en av de mest traumatiska upplevelserna som jag har varit med om. Och jag vet inte riktigt hur jag ska berätta det här. Jag har tänkt så mycket på den här videon. Den lär bli ganska lång. Men jag tänker att vi drar igång. För alla som kanske inte följer mig på Instagram, vilket ni borde göra om ni vill ha reda på mycket information om just det här eller mitt privatliv eller något annat spännande som jag lägger upp. Jag är ganska aktiv i stories och jag delar med mig av väldigt mycket. Jag tycker om att vara transparent, men med det så kommer ju också väldigt mycket jobbigheter när man faktiskt sätts i en sån här situation. När man själv inte vet någonting och man ska försöka förklara för andra på ett bra sätt. Så jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men för er som inte vet om det så var jag gravid. Jag blev gravid i april och det gör att jag skulle ha fött i december. Vårat beräknade födelsedatum var 27 december och vi var så taggade för att för oss har det tagit nästan 7-8 år innan vi blev gravida. Och jag fick hjälp, jag fick inte IVF utan jag fick hjälp med hormontabletter som heter letrozol. Och har ni andra funderingar på det så har jag gjort flera videos innan där jag pratar om det, så jag tänker inte gå in på det just nu. Vi var så taggade, vi kunde inte tro att det var sant. Och jag såg verkligen fram emot att få vara gravid. Jag hade planerat ut allting så himla bra, jag skulle läsa min tredje termin, den skulle precis hinna ta slut på den utbildningen jag läser. Och jag skulle liksom hinna vara med på den och sen skulle jag gå på mammaledighet, skulle vara ledig ett halvår och så skulle jag gå tillbaka och läsa sista terminen, så skulle jag liksom vara färdigutbildad och allting skulle vara så extremt bra. Men så blev det inte riktigt. Och ingen vet varför. Därför att det här är kvinnovård, den är sämre än om jag hade varit en man. Alltså, let's face it, så är det. Ingen vet varför det här hände och det är extremt ovanligt att man föder extremt prematurer. Och jag passerade vecka 20, jag började blöda. Det finns en video där jag faktiskt pratar om att jag är extremt rädd för att få missfall. Men det var liksom ingen som noterade ordentligt, utan jag pratade med sjukvården men det var ingen som gjorde någon vaginalundersökning som jag bad om, utan de var liksom nej men det är säkert okej, det är ingen fara, det här kan hända. Det de inte sa var ju att det kan hända en massa andra saker också. Så jag trodde ju på dem. Jag tänkte att det här är lugnt, det är ingen fara. Veckorna gick, vi beslutade oss för att åka ner till Skåne därför att min mans bror bor där. Och de brukar komma upp och vi brukar åka ner och så liksom brukar det vara så i och med att vi bor så långt ifrån varandra. Så vi tog vårt pick och pack, vi packade in Milo, vi packade in min systerdotter Liv i bilen och åkte ner till Skåne på måndagen. Och allting gick jättebra, de hade så kul, Liv älskar våra syskonbarn.
Och de är ju inte släkt på riktigt, men de är liksom som kusiner, de är i samma ålder ungefär. Så de trivs väldigt bra ihop, pratar mycket och liksom längtar tills de får ses. Så Liv hade ju sett fram emot det här så extremt mycket. På tisdagen så var vi ute och lekte, kom jag ihåg. De körde lite go-kart och ja, men, höll på och hoppa studsmatta. Och sen på kvällen så skulle vi ha kräftskiva, kom jag ihåg. Och vid 4-5 kanske så började jag få väldigt ont i magen. Och i och med att jag har ulcerös kolit, som jag också pratat om väldigt, väldigt mycket på den här kanalen, vilket är en tarmsjukdom, och jag brukar ha väldigt ont i magen. Alltså, jag tror min smärttröskel har flyttat på sig väldigt, väldigt mycket i och med att jag har ont i magen i princip varje dag. Och det är ju självklart vissa stunder är värre än andra. Men jag tänkte att det var så här, ja men jag har stressat. Jag brukar bli väldigt stressad när vi åker långt. Därför att man vet ju aldrig vart det finns någon toalett om du skulle krisa liksom. Så det är inte så jävla kul att skita ner sig i bilen när man sitter och kör. Så jag brukar bli lite extra stressad när vi åker iväg. Så jag sprang på toa typ hela dagen, kom jag ihåg. Och på kvällen där vid 4-5 så blev det väldigt jobbigt. Jag typ fick, ja men, ihållande smärta i magen. Och Kevin, kom jag ihåg, sa att nej men herregud, du är gravid, gå och lägg dig lite. Gå och lägg dig och vila. Så jag gjorde det. Den här smärtan liksom lugnade ner sig efter kanske 1,5-2 timmar. Och jag kommer ihåg att vi hade den här kräftskivan och satt och käkade. Och hela tiden bara, gud vad ont jag har i magen. Alltså hon sparkar så himla dant neråt. Det känns så obehagligt, hon sparkar liksom ner i muttan. Jag tänkte ju inte för en sekund att det här kunde vara värkar. Därför att jag hade precis på tisdagen passerat vecka 22 plus 0. Jag tänkte bara att jag har ont i magen. Punkt slut. Det är ingenting mer med det. Jag ringde min mamma som är barnmorska. Hon bara, men åk upp till förlossningen om du vill. Men mest troligtvis så kan det bara vara lite sammandragningar. För de brukar börja komma nu. Eftersom jag som sagt har väldigt hög smärttröskel så var det så här, hur ont har du? Ja, helt okej ont. Alltså det var inte så här att jag låg och vred med smärta. Vilket jag förknippar förlossningsverkar med, även om jag aldrig haft dem. Alltså jag tänker att det ska göra så ont så att jag inte vet vart jag ska ta vägen, men det gjorde inte det här. Så jag i alla fall gick på toaletten en sista gång för kvällen, och då började jag känna lite såhär, det känns som att det är någonting som åker in, alltså liksom det är någonting i min mutta. Alltså det här känns så lustigt att prata om, men jag tänker att varför inte? Jag har ju pratat om bajs tidigare på den här kanalen, så att ja, vad gör inte lite mutta då. Men det kändes liksom som att det är någonting som om jag trycker på nu så kommer det liksom komma ut. Jag tänkte faktiskt att väggen mellan tarmen och muttan hade liksom förflyttat sig lite. I och med att jag hade varit på toa väldigt mycket. Och jag tänkte faktiskt inte så himla mycket på det. På morgonen, onsdagen, den 25, så vaknade jag av att jag måste verkligen gå på toa. Vilket inte är så ovanligt. Alltså vissa gånger så går jag på toa väldigt mycket på natten. Men jag gick på toaletten och när jag sitter där och gör liksom nummer två och tar i lite så känner jag så här bara, men gud, det här har ju liksom inte gått tillbaka, den här lilla bristningen mellan tarmväggen liksom. Så när jag tar i lite så och känner jag med fingrarna att det är någonting som buktar ut ur mitt skrev. Och jag har nog aldrig fått en sån panikkänsla i mitt liv. Alltså det var det vidrigaste. Jag kan nu på nätterna tänka tillbaks på den här händelsen och bli helt iskall och bara tänka att vad hade hänt om jag hade fortsatt trycka och inte tänkt på det. Jag hade fött barn i toaletten. Jag blir helt tårig när jag tänker på det. Därför att det här känns så vidrigt. Det känns så surrealistiskt. Såklart att sånt här händer mig. Jag är inte förvånad någonstans. Men jag i alla fall fick panik. Men samtidigt så var det så här att det bara, men gud, jag kanske bara överdriver allting här nu. Så jag gick in, började samla ihop mina saker. Men när man är lite panikslagen, då det går liksom inte bra att sålla information. Så jag började ju vända upp och ner på vårat rum, för jag behövde få tag på bilnyckeln tror jag. Och sen så även hade jag glömt att ladda mobilen på natten, så jag behövde få tag på en mobilladdningsladd om det skulle vara någonting. Paul vaknar och bara, men gud, vad håller du på med? Jag bara, ja, jag tror jag måste åka till förlossningen bara för att vara säker på att det liksom inte är någonting. Jag vågar inte säga någonting till Paul. Därför att det kändes, vad ska jag säga? Hörru du, det är något som sticker ut i min mutta, och du ut och kolla? Nej, vi har en väldigt öppen relation, men jag kände så här, varför ska jag skrämma upp honom mer än vad som är nödvändigt?
Så klockan är 4 på morgonen. Jag är i mitten av nowhere i Skåne. Där jag inte vet ens vilken som är den närmaste förlossningen. Så jag började typ googla runt och palpa. Men jag tror Kristianstad är närmast. Så att jag är så dum i huvudet. Jag struntade i att väcka någon. För jag tänkte bara, men det här är ingenting. Det är ingenting att vara orolig för. Äntligen så sover den minsta bebisen i familjen längre än till klockan 4, så Pauls bror och hans sambo får äntligen sova lite. Så tänkte jag bara, nej, jag tänker inte väcka dem. Jag tänker inte be någon att skjutsa mig, för Paul har ingen körkort. Så jag kör själv. Och nu i efterhand så känner jag bara så här, alltså jag får stress när jag tänker på att jag var så dum i huvudet. Därför att man gör inte så. Så jag satte mig i alla fall i bilen, jag ställde in GPSen, det var kolsvart ute, klockan var typ 4:30 på morgonen. Och jag sätter mig och åker till Kristianstads förlossning. Jag ringde till dem innan och de liksom bara såhär, ja, men kom in om du vill, det är ingen fara. Vi väntar på dig här. Jag satt där och körde i mörkret och tänkte att jag hoppas inte att jag föder på vägen. För vad fan gör jag då? Och jag kände ju hur hon sparkade och hur hon liksom sparkade neråt. Och det enda jag kunde tänka var bara, snälla föds inte nu, snälla dö inte. Det var typ det enda jag kunde tänka, dö inte. Och alltså, jag kommer ihåg hur stressad jag kände mig. Och hur jobbigt det var att sitta i den där bilen. Det var ju bara, för varje meter man körde så kom man ju närmare sjukhuset och kände att okej, jag är snart där. Jag kan hålla ut lite till. Och så jag kom fram till Kristianstads sjukhus i alla fall. Och där så fick jag kissa en kopp, kommer jag ihåg. Och sen så fick jag lägga mig på en brits, för de ville göra en undersökning. Och det var väl då jag började fatta att okej, det här kanske är serious business, när jag ser den här stackars läkarens min. Och hon bara tappar liksom, hon bara tappar hela ansiktet och bara, jag hör hur hon viskar till en barnmorska, är det ett huvud jag ser? Och du vet, jag känner bara så här, jag kan reagera på två sätt. Jag kan antingen få total panik och börja skrika och gråta, eller så bara tar jag ett andetag och ligger här och hoppas på att det inte är ett huvud hon ser. Och det var skitsvårt. Det var jättesvårt. Jag började typ ringa min mamma eftersom hon är barnmorska. Men eftersom klockan är, då tror jag hon var 5:30 kanske. Så var ju hon inte vaken. Jag skriver till Paul, kommer jag ihåg, på Messenger. För att jag sa ju till honom att jag åker liksom. Jag skrev till honom bara, du måste ta dig till Lund nu. För att jag hörde att de skulle transportera mig lite så här längst bort i någonstans i någon öronvrå. Att jag skulle få bli transporterad med ambulans till Lund. Vilket på ett sätt kändes skönt. Men samtidigt så hade det ju såklart varit väldigt mycket skönt om jag hade fått vara kvar där jag var. Därför att Kristianstad är som de flesta sjukhusen i Sverige. Att de inte är utrustade och har den kunskapen om för tidigt födda barn. Som är så pass tidiga, alltså vecka 22 plus 0, vilket hon var i då. Så det var väl den informationen jag fick. Jag skulle till Lund med blåljus, vill jag säga, men alltså åka friväg, vad heter det, att man åker med blåljus. De kör liksom det snabbaste de kan till Lund, för att den här bebisen kan komma nu och det finns ingen som är utrustad för det här. Så jag kommer ihåg att jag fick en jävligt smärtsam betapredspruta i låret som påverkar lungorna, alltså för bebisen. De gav mig någon typ av en PVK med någon typ av stimulering för att verkarna skulle avta. För att jag fick ju reda på i efterhand att när jag kom in där så var jag 5 cm öppen. Och 5 cm är ingenting om man föder en bebis som väger 3-4 kilo och är 50 cm stor. Men när man har en bebis som vi inte riktigt visste vad hon vägde då, men som i princip väger kanske ett halv kilo, hon kan slinka rakt ut. Så jag i alla fall, jag låg kvar där, jag försökte att andas, jag försökte att inte få panik. När jag blir stressad och när jag blir rädd, eller när jag blir ledsen, eller när jag känner att jag har absolut ingen kontroll, då börjar jag skaka i kroppen. Alltså helt ofrivilligt, jag kan inte stanna det, vad jag än gör. Och det var ungefär där jag började göra då faktiskt. Jag började skaka i kroppen av hela mitt hjärta och kunde inte varken göra A eller O. Det tog väl kanske typ 40 minuter, sen hade en ambulans från Lund kört och hämtat mig. Jag var jätteledsen, jag försökte att inte gråta, det satt en barnmorska bredvid mig som de hade tagit med, kommer jag ihåg. Jättegullig, försökte lugna ner mig och jag försökte lugna ner mig själv för att det liksom inte är rätt tillfälle att bryta ihop. Vi vet inte vad som händer, det kanske inte är någonting. Det är ingen som har sagt någonting än.
Och det var väl så den dagen var. Vi kom fram till Lund. Jag blev inlagd. Jag kommer ihåg att jag var ganska lugn. Men samtidigt så låg jag och grät. Så jag typ ögonen tårades konstant. Jag kunde liksom inte kontrollera det. Jag var så rädd. Kollade mycket. De kollade hur bebisen mådde. Hon mådde jättebra. Hennes hjärta tickade på. Hon var liksom inte stressad eller någonting. Hon låg och rörde på sig. Hon låg och körde runt där i magen. Och hon mådde jättebra. De tog massa prover på mig för att se om jag hade några infektioner och sådär. Jag fick antibiotika, kommer jag ihåg. För att någon typ av värde visade lite högre. Men det var inte superkatastrof. Jag kommer ihåg att jag fick massa betapred och ja, men mediciner bara. Magnesiumdropp och sånt som skulle förbereda henne om hon kom ut för tidigt. Och sen på torsdagen så hade vi möte. Alltså jag låg ju, jag var sängliggande. Jag fick inte gå upp på toa. Jag fick kissa på ett bäcken. Alltså en metallskål. Och jag skulle bajsa på bäcken. Jag kan säga att jag var förstoppad från tisdagen fram till förlossningen. Vilket var på lördagen. Jag var inte en happy camper kan jag säga. Efter de dagarna. Men jag kommer ihåg att jag fick liksom inte röra på mig. Alla läkare kom till mig. Så vi hade möte med Neo på torsdagen. Det är väl det mötet som har format den här upplevelsen för mig mest. Därför att hon sa väldigt bra saker. Men det enda jag kommer ihåg från det mötet. Det är att de oftast inte rädda barn som är i vecka 22. Speciellt inte 22 plus 1 eller 2 som vi var då. Och att planen var att hon skulle födas om hon kom nu. Och sen att hon skulle få somna in bredvid. Att hon skulle få somna in bredvid mig. Det var liksom det som var planen från början. Det var plan A. Eller det egentligen kanske var plan B. Vi skulle ju självklart hålla henne inne så länge som möjligt. Det var plan A. Plan B var att när tiden kommer så kommer hon troligtvis inte klara en förlossning. Vi skulle förberedas på det. Och jag kan tycka att det på ett sätt är väldigt bra. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det är bra att vara förberedd på det värsta. Däremot så känns det ändå som att jag hade velat vara förberedd på det här för länge sedan. Jag hade velat att barnmorskan när vi var på typ ultraljud eller de första barnmorskesamtalen, att vi hade gått igenom vad som händer om ett barn föds så här tidigt. Därför att det är inte ett missfall. Utan det är att föda ut ett barn som kanske inte överlever eller möjligen föda ut ett dött barn. Och det är någonting som man psykiskt ska kunna bearbeta. Och det tycker inte jag att jag har haft någon typ av förberedelse på. Det är typ det mötet som har som sagt format den här vistelsen mest för mig. Och dagen efter så fick vi faktiskt prata med en annan läkare. Och han var mer pedagogisk än vad hon var. Men det var fortfarande samma budskap att förbereda er på det här. Därför att det här kommer nog mest troligtvis inte gå vägen. Och att bli förberedd på det så tidigt. När det enda man är väldigt rädd för både sig själv men framförallt för någon som man ska skydda. Och som man förväntade sig ska komma. Alltså det blir bara en väldigt jobbig situation. Och den är väldigt svår att bearbeta i efterhand. Därför att när man har blivit inställd på att det kommer gå åt helvete, då vågar man inte tro att det kanske blir bra förrän man är där. Och vägen dit är väldigt lång. Från augusti till december. Och ständigt vara rädd för att hon ska dö. Det är väldigt jobbigt. Och det är ingenting som man tänker om i en handvändning. Och det är det jag kan tycka att många kan ha svårt att förstå. Nu är det oktober. Det har gått många månader, eller 2 månader har det väl snart gått. För till exempel många nära och kära kanske det nu känns som att det är okej. Medan jag och Paul, jag kan inte prata med Paul förvisso, men jag lever fortfarande i den här skräcken om att det kommer inte funka. Och det är skitjobbigt. Man får liksom inget okej, nu är det safe. Man får bara höra att ja, nu är de mest kritiska veckorna klara. Sen då? När kan jag börja andas ut? Det är ingen som säger det, utan de förbereder en på det värsta och låter en på något sätt luska ut själv när det värsta har passerat. Och det är skitsvårt att göra det. Hur som så på torsdagen så hade vi det där mötet. Så den dagen började inte speciellt bra och den slutade inte så bra heller. Därför att
Jag och Paul hade upptäckt den underbara appen Foodora, som by the way inte är så underbar. Men hur som, vi hade beställt mat, jag hade en barnmorska som jag verkligen tyckte om. Jag fann att hon hette Hanna. Och vi hade suttit och skämtat och pratat och lite sådär. Och när hon går ut och ska hämta typ min antibiotika så känner jag bara att någonting går sönder. Och självklart har vattnet gått på torsdagskvällen typ kring 7. Och jag får ju typ den största panikkänslan. De läkarna sa till mig att det här skulle inte hända. De hade säkrat upp och det här skulle inte hända så här tidigt. Så det blir ju världens pådrag. De gör en undersökning. Och som tur är, enligt dem så ser de att en hinna har gått. Men det finns tydligen fler. Och jag var skitpåläst. Jag hade ingen aning, därför att jag inte hunnit läsa på en förlossning. Så som tur var så hade jag en fosterhinna kvar. Och det är även den där fosterhinnan som jag hade känt med fingrarna liksom på tisdag morgonen. Gud, varför får jag aldrig till några jämna bryn? Skitsamma. Så jag blir helt... Alltså jag var väldigt hysterisk just då. Mest hysterisk för att jag grät så mycket. För första gången i mitt liv så kände jag inte att gråta var en svaghet. Utan jag tänkte bara, skitsamma, jag kommer bli störd i huvudet om inte jag får ut med det här nu. Jag kommer få världens ångestattack, jag kommer liksom inte kunna gå vidare i livet. Det är lika bra att det kommer nu. Så jag grät och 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 jag grät. Men, alltså det hände liksom ingenting. Jag fick mer avstannande medel, jag hade inga verkar. Så vi lyckades hålla henne inne lite till liksom. Jag vet att min mamma och pappa kom från Danmark. De har ett sommarhus där. Så de kom över och lyckades näsla sig in. Hur vet jag inte. Men de sov kvar hos mig och Paul. Så pappa sov i en fåtölj. Paul sov ihopkrupen i en halvt utdragen förlossningssäng. Och mamma låg i en annan säng. Och det kändes ganska tryggt faktiskt. Det var väldigt skönt att de kunde vara där med mig. Och grejen är den att nu kommer inte jag gå in så mycket i Paul här och vad han gjorde under förlossningen och sådär. För jag är inte han. Så att jag kan inte riktigt berätta vad han kände och tänkte och gjorde och sådär. Bara så ni vet att jag är inte så ego. Men jag vill inte berätta någonting som han kanske inte vill att jag ska säga. Om honom. Om ni förstår vad jag menar. Som så lyckades vi i alla fall ta oss till fredagen. Och jag kan ju nämna det att under tiden här liksom... När jag låg på förlossningen så låg jag ju väldigt stilla och läkare kom och tittade in mig konstant. Och de flesta sa liksom så här, så fort de hade gjort någonting bara att ja men du, nu tror vi att det är lugnt, du ser stabil ut och du kan ligga så här i 7 veckor nu. Det kommer gå jättebra, vi har sett en massa som har legat still så här länge och det har liksom fördröjt förlossningarna. Det kommer gå jättebra det här. Så jag blev inställd på att, ja men fan vad bra, 7 veckor, det kan jag klara av. Jag kommer ligga här i 7 veckor, det är lugnt, ingen fara. Jag klarar det, jag tar den för laget. Det gjorde att jag kände mig väldigt lugn. Jag kände att, men vi har koll på det här nu. Det här kommer lösa sig. Så på fredagen i alla fall så beslutade allihopa att, nej men efter lunch så kommer du bli uppflyttad till BB. Därför att du är stabil, det här är liksom ingen fara. Du kommer få ligga still väldigt, väldigt länge och det kommer gå bra. Det här är liksom, det kommer gå bra. Jag var väldigt lättad, Paul kände sig väldigt lättad vet jag. Han gick faktiskt ut eftersom vi hade packat det minimalaste lasset med grejer i vårat liv, ever, när vi åkte bort. Så gick han ut och köpte lite nya, men typ underkläder, linnen. Det var ju supervarmt i Lund just under den perioden när vi var där. Och vi hade bara typ höstkläder med oss. Så Paul gick iväg och köpte grejer. Jag blev uppflyttad till den här BB-avdelningen. Och fick ett rum där. Jag åt typ ingenting den veckan. I och med att jag var så rädd för att gå på toaletten. Därför att hade jag tagit i så kändes det som att jag skulle föda barn liksom i ett bäcken. Och det kände jag inte var ett alternativ. Så att när jag låg där uppe och skulle äta mitt lilla päron. Så kände jag bara så här, alltså... Hon sparkar och hon hade sparkat under hela veckan. Men det kändes som att det var så långt ner. Det var liksom i muttan kändes det som. Och det kan ju vara att hon sparkar väldigt hårt. Att hon ligger långt ner. Men hon hade tidigare legat med huvudet neråt. Så att jag bara... Nu
har det här känts lite konstigt lite för länge. Så jag sa till en sköterska där att det här känns lite lustigt. Kan vi göra en snabb liten koll och se så att det liksom är ok? Och alla där var så trevliga och gemytliga och väldigt tjänstvilliga och gjorde precis som man bad dem om. Så jag fick en läkare. Just det här med manliga läkare som är i samma ålder och ser bra ut när de ska kolla upp i skrevet, det är inte min favorit. Så jag fick min undersökning där och då är det ju samma sak den här gången. Jag hör hur han viskar. Jag ser en fot! Ibland så känns det som att mitt liv bara är ett fucking skämt. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Mina ben börjar skaka. Nå så helvete. Och jag ligger där och skakar och bara, okej, vad bra. Var är Paul? Ja, han är nere på stan och köper t-shirts på H&M. Ja, okej. Ta och get your shit together nu, Jose. Vi klarar det här. Det är bara en fot. Det är okej. Den kommer säkert dra sig upp igen. Det var väl typ när han började prata om kejsarsnitt och sånt som jag insåg att okej, det här är på riktigt. Det här går nog inte att... och ta tillbaka med någon typ av medicin. Nu är det ingen återvändo. Det kändes inte som att jag var redo för det än faktiskt, om jag ska vara jätteärlig. Jag var inte redo för att hon skulle födas. Från då 4 när jag gjorde den här undersökningen fram till 4 på natten. Natten efter, jag blev ju direkt nerskjutsad till förlossningen igen. Och min mamma kom faktiskt från Danmark igen och sov hos mig och Paul. Och... jag vaknar vid 4 kanske av att nu känns det lite det känns lite konstigt. Och jag kan säga det, att ha 2 små bebisfötter i muttan, det är inte så trevligt. Det är ungefär som att ha 2 tamponger som är riktigt torra, som liksom ligger och skaver fram och tillbaka. Så ungefär så kändes det. Hela kvällen, där på fredagen, fram tills jag somnade, så låg jag och tryck emot. Och försökte liksom trycka upp henne igen, trodde jag. Inte för att jag lyckades, men det var min tanke i alla fall. Kring 4 så började jag säga till barnmorskor och sådär att nu tror jag att vi får ta och göra en liten undersökning. Så jag vet att de gick in med både ultraljud, de lyssnade på hjärtat och hon mådde skitbra. Hon hade nog världens jävla show där inne, för hon låg och sparkade så att det inte fanns någon återvändo. Och min tanke var att hon kommer sparka så mycket så att hon kommer vara helt slut, hon kommer inte orka en förlossning. Och jag vet att jag såg i ögonbrån att Nio började ta in sina saker. Nio är ju ett annat liksom, en annan avdelning. Neonatal IVA är det vi ligger på, så det är intensivvårdsavdelningen för NIO. Sen finns det ju även liksom barnavdelning där man inte har den här typen av intensivvård med respirator och så vidare. Och när NIO hade tagit in sina grejer så var det ju liksom, då var ju allt redo. De hade ju en läkare, de hade 2, en sjuksköterska, en barnsköterska också. De stod där inne redo för att ta emot bebisen och se om hon var livsduglig. De bedömer alla barn individuellt, av vad jag förstått det som, eller vad jag fick förklarat för mig i alla fall. Så även om man kanske är född i vecka 22 plus 0, så kan det vara så att man har goda förutsättningar och kan fortsätta leva. Det är precis liksom i den här snålveckan där lungorna inte har fått den här skjutsen som de behöver. Och var född i vecka 23 och vecka 22 är ganska stor skillnad. Och var född i vecka 25 och vecka 22 är gigantisk skillnad. Så att bara några veckor, när de sa att jag kunde ligga så i 7 veckor, det var liksom så här holy pray för mig när de började prata om det. För att det kändes som att yes, det här kanske kommer gå vägen ändå. De gjorde en vaginal undersökning och innan de gjorde undersökningen så hade de gjort ett ultraljud och tyvärr så såg de att hon låg i säte och jag hade inte ens hunnit läsa på. Jag har hört ordet säte men jag har aldrig riktigt tänkt på vad det innebär, och det är när fötterna kommer först och det vill man absolut inte, därför att huvudet är den största delen, så man vill ju att den ska komma ut först för att det liksom ska flyta på sen. Och det gör det inte riktigt med säte, oavsett om man är en stor bebis eller en liten bebis, utan det kan liksom, huvudet kan fastna. Och är man en liten bebis som är väldigt spröd så är det riktigt farligt. Så det sista jag kommer ihåg att hon säger till mig, det är att bebisen ligger i säte, det här kommer göra väldigt ont. Och jag kommer få liksom sticka in fingret och dra ut henne i hennes mun, och jag kommer inte riktigt ihåg vad hon menade med det. Jag vet bara att jag blev väldigt så här, vad bra. Såklart att hon ligger i säte, kunde jag förvänta mig någonting annat? Det är ju mig vi pratar om. Så jag vet bara att jag blev lite stressad och kände bara att vad fan,
Men jag hade liksom inte tid att reflektera. Jag vet att jag hörde att de sa att jag inte var öppen mer än en centimeter. Det hade liksom gått tillbaka av de här verkstimulerande medicinerna. Så jag var inte öppen någonting och jag hade inga verkar. Och det är verkarna som liksom trycker ut bebisen. Och är man öppen, ja då får man ut bebisen. Så jag var alltså öppen typ en max 2 centimeter. Och för att få ut bebisen så var det en barnmorska som stod och tryck mig på magen liksom. Hon tryck ut Isabel. Och jag har hört efter att det är väldigt farligt att göra det. Men det visste jag ju inte då. Och det var väl väldigt tur att jag inte visste det då. Jag hade nog varit räddare än vad jag var. Så det var liksom den förlossningen. Den tog ungefär 10 minuter kanske. Jag fann att jag kollade på klockan. Och ja, mitt lyckotal är 7. Klockan var 7:15. Och jag kände bara att, kan vi snälla bara passera 7? Då kommer det här gå bra. Vilket inte är så supersmart att tänka. Därför att man låser upp sig på väldigt mycket grejer. Tror att det är liksom det som ska lösa ens problem. Men klockan var 6:45 när de började trycka. Vet jag. För jag kollade. Och 06:54 så var hon ute. Så att jag hade inga verkar. Men det kändes som att jag höll på att bli sliten isär. Det gjorde fruktansvärt ont. Det gjorde inte så ont att föda. Utan jag kunde inte fokusera på så mycket annat än att det gjorde så ont när de tryck på min mage. Jag hade ju planerat att föda utan smärtstillande och det gjorde jag. Det var inte den roligaste upplevelsen i mitt liv. Men uppenbarligen så gick det bra. Jag fick en kommentar om en barnsköterska i förrgår som jag blev väldigt förbannad på. Eller om det var Paul som frågade typ om det gjorde ont. Eller typ, nej det var nog hon som frågade om det gjorde ont. Och jag sa nej det gjorde inte ont. Inte i muttan. Det gjorde inte ont där. Då snäs hon tillbaka och bara, men prova för den 4,5 kilos bebis så ska du få se att det är ont. Ja, eller så hade vi helt andra förutsättningar. Och föda utan krystverkar och när man inte är öppen, oavsett om det är en liten bebis eller en stor bebis, jag lovar dig, det gör ont. Nej, dra åt helvete, kände jag bara. Jag har ingen aning om vad det är för typ av människor som säger så, men ja, jag kan säga det att oavsett vilken storlek du föder på bebis så gör det ont. Och det är väl ont på olika sätt, garanterat. Nej, jag vet inte. Det känns bara väldigt idiotiskt att säga så till någon. Men, hur som, så utkom hon i alla fall. Och hon vägde 450 gram. Vi har inga exakta mått på längden, men ungefär 25,7 centimeter. Så en extremt liten bebis som andades på som att det gällde hela livet. Hon har varit extremt vital och andats jättemycket själv sen hon kom ut. Vilket är en sån styrka. Så jag typ vill gråta när jag tänker på det. För att hon är så duktig. Hon föddes till slut i vecka 22+4. Vilket är en av de yngsta bebisarna som de har haft. Både i Lund och även i Linköping där vi är nu. Hon är extremt fin. Hon är så söt. Så att det finns inte ord. Hon har sluppit de flesta sjukdomarna och vad ska man säga, missöden som prematurer och framförallt extremprematurer ofta är med om. Hon hade inga hjärnblödningar. Hon har inte haft någon duktus, alltså det här typ blåsljud eller det här hålet i hjärtat till lungkretsloppet. Skitsamma, det är komplicerat, men hon har inte haft det. Duktus har slutit sig bara med en panodilkur. Hon har tidigare inte haft så mycket syrgas. Nu har vi haft lite problem med att komma av respiratorn. Så att hon har ett ökat syrgasbehov. Men förhoppningsvis så påverkar inte det synen som det kan göra. Hon har varit extremt fin i huden. Och inte haft några infektioner som sagt. En lunginflammation har hon haft. Men det var för 2 veckor sedan. Och då var hon liksom lite större så hon klarar en galant. Och allt har bara flutit på. Jag skulle inte säga att jag känner att vi är säkra än. Därför att man vet aldrig. Jag är en skeptiker många gånger. Speciellt när det kommer till mig själv. Och saker i min närhet. Eller personer i min närhet. Och jag känner väl att vi är inte i hamn. Men vi är väldigt nära nu. Vi har legat inne sedan jag har legat inne sedan den 24 augusti. Isabelle kom den 28 augusti. Så hon är snart 2 månader utanför magen. Hon gick in i vecka 30 plus
0. Idag är hon 30 plus 1. Och det som är planerat nu är att hon ska växa och bakas klart. Det hon skulle ha gjort i magen. En sån process som är lite långdragen. Alltså det går inte att göra någonting. Jag kan inte göra någonting för att hon ska växa och bli större just nu. Förutom att ge kärlek och sitta och trösta när hon är ledsen. Och jag har lagt upp en liten flik på min Instagram med svar på de vanligaste frågorna som jag får. Så ni kan kika där. Hon växer på och förhoppningsvis får vi ta hem henne i december när hon är färdigbakad. Det var väl egentligen min story. I efterhand nu så känner jag att jag är väldigt, väldigt lyckligt lottad över att hon har överlevt så länge och överlevde förlossningen. Man vet ju liksom inte vad som händer. Det känns som att jag inte vågar ta ut någonting i förskott i och med det här som läkarna sa i början. Jag är inställd på det värsta. Och därför så vågar inte jag riktigt tro än att det har gått så bra som det har gjort. Och det är extremt enerverande för mig som har ett extremt kontrollbehov. Och har haft stressrelaterad ångest. Det här tär på mig något så helvete. Och jag kan känna mig väldigt ledsen vissa dagar. Mest över så här bagateller. Typ som att jag hade ingen bra förlossning. Alltså jag hade ingen glad förlossning. Vi gick inte in med inställningen att nu kommer ett barn. Utan vi hade inställningen om att nu kommer ett barn som inte kommer klara sig. Och det vill jag verkligen inte att någon ska behöva uppleva när de föder barn. Nu hade vi tur, det finns massa som har dödfödda barn. Den känslan som var på den förlossningssalen, den var så morbid så att jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva den ens. Det var verkligen inte den här trevliga stämningen där jag fick upp min bebis på bröstet som jag hade sett framför mig och där Paul får klippa navelsträngen, utan det var verkligen den här att Paul vågade inte ens kolla på henne. Jag låg och grät och vi visste inte om hon levde liksom. Därför att Neo höll på med henne på ett annat ställe. Och jag var väl ganska fokuserad på att få ut den där jävla moderkakan. Som hon by the way hade sönder. Och by the way så rev hon sönder min livmodertapp. Så det var ingen trevlig historia. Och sen kan jag känna mig väldigt snuvad på en graviditet. Jag kan vara väldigt ledsen vissa dagar över att jag inte fick ha den här gravidkulan. Jag har inte ens en bild på mig som gravid. Alltså jag har inga gravidbilder alls. Så helt plötsligt så var jag gravid och sen hade jag en bebis. Jag fick liksom inte bearbeta det. Och där kan jag tycka är en ganska stor sorg. Och samtidigt så känner jag mig väldigt självisk för att hon lever ju faktiskt. Det är lite samma sak som med amningen. Att jag ville verkligen, verkligen amma. Men det kom aldrig igång för att hon kom för tidigt. Och där känner jag också en ganska stor sorg typ. Att man inte fick göra dem som man hade ställt in sig på. Gällande den här makeup-looken så är jag sjukligt imponerad typ av alla produkter. Jag har använt lite som jag använt förut. Och jag testade den här som är sprillans ny. Det är ifrån Essence Hello Good Stuff Primer Serum. Kändes väldigt så här plumpande och typ lite som den här milk, ni vet, den som suger fast makeupen. Den här Ultra Grip Primern. Super nice. Jag använde den här ifrån NARS över. Det här är ju en klassiker. Den ger lite mer lyster till makeupen. Och så körde vi budget Catrice True Skin i färgen 010 Cool Cashmere. Älskar den här. Använder den slaviskt. Tycker verkligen om färgen nu när jag har skruvat bort brun utan solen ganska så bra. Sen hade vi lite krämbronzer från Anastasia. Den är så goldsy så att jag vet inte vart vi ska börja. Testade den här färgen, Garnet Red, från Isadoras nya rouge. Alltså, jag tyckte att den skulle matcha min lilla höstläpp, som inte var en så mycket höstläpp. Den kändes mörkare när jag swatchade den. Och det här rouget, jag to die for. Alltså, riktigt, riktigt, riktigt fint. På kinderna mer, alltså den här highlighten. Den här drar jag mig tillbaka till varenda gång. Jag har blandat färger idag. Ja, det är Wet n Wild's Hello Halo Blush Lighter i färgen Highlight Bling, den ljusa. Och sen även I Met Someone. Och den är lite guldigare. Och den här är ganska easy, så det var därför jag slog ihop dem båda. Men de är så billiga, så vet ni, det gör inte ens någonting att jag blandar dem idag, kände jag spontant. Jag körde på lite puder, jag tror tyvärr inte att jag fick med det på film, jag råkade stänga av kameran. Men jag körde på lite av den här för att det ska hålla. Men bara liksom typ här under ögat, jag känner att jag har lite av de här nya 30 plus rynkorna. Och i resten av ansiktet har jag ingenting, och det gör den här foundation behöver inte sättas ner om man inte vill. På
På ögonen så testar jag en ny liten svalare palett. Så är det så att du är ute efter en lätt sval palett som går att göra mycket med, så spana in den här. Det är denna där, den heter Jen Rose Eyeshadow Palette och är från Bare Minerals. Så mycket bra ingredienser i den här. Fina produkter. Jag använde, jag blandade de där två, satte ner och sen så hade jag den där globlinjen, den där för att markera upp lite och sen den där inne i ögonvrån. Men jag blandade i lite av den där, så det är därför det ser lite mattare ut i ögonvrån än vad det egentligen är kanske. Men den där paletten är grym, jag har faktiskt 3 stycken tror jag, olika, och jag tycker de är riktigt top notch. Det är väldigt bra variation av färger, bra kvalitet, de blandar top notch. Jag hade på brynen den här pennan från Linda Hallberg. Det är dess Infinity Brow Sketch & Sculpt i färgen Dark Brown. Så ja, jag tycker inte de är så himla darkiga faktiskt, om jag ska vara ärlig. Mascaran som jag körde var Maybellines Falsies Lash Lift Ultra Black. Och den här är typ åt det mer vattenresistenta hållet. Jag tycker inte att mina pyttefransar gör sig med någon mascara för att de är väldigt korta. Men den här har en sån här klassisk borste som typ alla gillar. Väldigt lik Better Than Sex mascara borsta. Så det här är en budgetvariant. Sist men inte minst på läppen. Alltså jag älskar den här färgen. Den är lite åt det här höstiga, typ orange, rostig, röda hållet. Tyckte den var skitnice. Det här är L'Oreal's, vad hette ni? Matte Lip Crayon i färgen 103 Maple Dream. Och den är väldigt matt, den känns som att den kommer sitta bra. Så jag är overall väldigt nöjd med den här sminkningen. Ber om ursäkt för att jag inte fixade håret. Borde ha gjort det, ser jag nu. Hur som haver, det här var min förlossningsberättelse. Jag födde en liten tjej i vecka 22 plus 4. Hon heter Isabelle. Hon är fantastisk. Hon är viljestark. Hon är allt som jag någonsin har drömt om. Och jag hoppas att den här videon kan hjälpa någon annan som har frågor, funderingar gällande det här ämnet och kanske är i samma situation som jag. Kanske har fått senare. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Jag hoppas inte att den har varit för deprimerande. Är ni nya på min kanal får ni jättegärna prenumerera på den, slå igång notifikationerna, så hoppas jag att vi ses i nästa video. Så får ni ha världens bästa dag, kväll eller natt eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra. Hejdå!